Thank you.
Då hälsar vi er att komma hit till sporthallen. Där vi strax ska vi se match mellan Vingåker och Mariestad. Vi är klart för det här att komma ut alldeles kort stund. Ett
eftermiddagsmatch mellan Vingåker och gästande Mariestad. Och vi ska ju naturligtvis börja med att presentera Mariestads golfklubb. Vi börjar med lagkapten Per Almén. Och nummer 11, Dennis Meyer. Nummer 12, Simon Sokolowski. Nummer 14, Simonas Bandatis. Nästa nummer. Nummer 15, Mikael Piotrowicz. Nummer 16, Vanda Nijeligaria. Nummer 17, Mikael Andersson. Sen har vi dagens första domare, Mikael Hallberg. Andra domare, Malte Tornen. Sen börjar vi naturligtvis, eller avslutar, vi börjar med lagkaptenen Robin Gustafsson. Ido, Axel Jörg. Då har vi nummer 1, Filip Westman. Nummer 6, Filip Lindberg. Nummer 10, Hasse Pappamadi. Nummer 12, Matt och Smöget. Nummer 15, Jonathan Lind. Och nummer 13, Martin Roth. Från vägen, Nikolaj Kors, Peter Roth. Då spelar vi igång. Matchens spelare på laget är PCTF Last AB. Matchens första poäng. Point.
Mette sitter på vårt. En dag som spiller igjen av Mikael Andersson, Fokus Sørmatt fra Mariestad. Simon Sokolowski fortsätter serva.
Den är strax utanför baslinjen. 7-23, Walter Roth stövlar. Följ med, så vi att Mariestad får sett boll. 7-24. Thank you.
Simon Sokolowski fortsätter serva, 3 poäng mot Linus Nahl. Intaget. Och vi är Mariestad sin 4 poäng enda set. Felix Stegberg fortsätter serva.
Jag går vidare på försvarslinjen. Tagna sök till Maristad. 6-10 och Per Armén sökar. Thank you.
Vill man se? Dennis Meyer fortsätter söra, ställning 8-8 till Mariestad, andra set. Hey!
deras 22 poäng.
så att dags att spela till det sätt. Där Falköping leder med 2-0. Yeah.
Valerie Lagan, play number 6. Three sets.
Mason, det kommer 5 poäng. Dennis Mason, va? Service, Dennis Mayer. Thank you.
första sommaren ställer 10-20. Matchens första matchboll, 15-24.
24, Jonathan Lindsöver. Så ses vi här i sporthallen på torsdag klockan 19. Då har vi lite av laget och hemma match.